Hjärtligt välkomna till Tankesmedjan Agendas mediediskussion. Panelen här har Tisla och Tasla. Jag tror att de är färdiga med sitt upplägg. Jag tänker inte presentera mig eller prata desto mer här idel bekanta i publiken. Jag säger egentligen bara hjärtligt välkomna. Och så ger jag ordet åt Bettina. Ja, hjärtligt välkomna också. Mina vägnar, det var några veckor sedan så gjorde jag en debatt i TV-programmet Obs debatt där jag tog upp samma de här frågeställningarna och jag tror jag hemskt sällan har haft lika svårt att få folk som kom och diskutera som den gången. Det var ett jättehårt jobb att få dit de fyra personer som jag sen till slut fick. Och det är en intressant fråga vad det beror på, men att kanske vi kommer underfund med någonting angående det också här idag. Vi börjar med korta inlägg och nu sitter här professorn i journalistik Tom Moring och frågar att hur många minuter, 3 minuter, 2 minuter. Mm. Så att om du nu absolut ska ha en tid så då säger jag 3. Det är bra. Bra. Och nu ska vi se hur bra du håller tiden. Tiden börjar nu. Skojigt att ha er här och jätteviktig fråga att debattera och det där och den inledning jag tänkte komma med kanske lite som en brandfackla är att samhället har nog missförstått det som gäller när det gäller att behandla journalistik och den här typen av information som kommer över de journalistiska, seriösa journalistiska medierna styrmoderligt. Det har skett under flera årtionden kan vi väl redan säga. Vi har fått nya skatter, vi har fått en nedmontering av pressstöd. Vi har fått ett distributionssystem som överhuvudtaget inte längre är hanterligt med tanke på tidningspressen, den tryckta pressen. Vi har en uppförsbacke när det gäller att få in digitala inkomster. Här finns ett undantag på min vänstra sida, men på min högra sida finns det där någonting som bekräftar den här trenden väldigt allvarligt. Vi ser en nedmontering i antalet finlandssvenska journalister som gör att hela journalistkåren under de 2 senaste åren med de nuvarande förändringarna som vi kan motse kommer att minska med 10%. Tidningsjournalisterna, de traditionella tidningshusernas journalister kommer att minska med 20%. Balansen mellan den kommersiella sektorn och public service bland finlandssvenskar kommer att ändras från att vara 40-60 till Yles fördel till att bli 35-65 till Yles fördel. Det här bara på några år. Det där förlustnivån i de finlandssvenska tidningshusena kommer att öka till hälften av omsättningen år 2018 om trenderna fortsätter. Det här är sådana trender som också finns på finska sidan. Det är inte jättemycket bättre där. Men för en språklig minoritet så är det här jättetragiskt därför att den språkliga minoriteten har mycket mindre fallhöjd. Om vi då sen fortsätter från den här situationen och talar om att vad betyder det här för samhället, vad betyder det för demokratin, så kan man säga att det finns aktuell övertygande forskning som visar att informationsrika samhällen har bättre informerade medborgare, medborgare som kan mer om politik, och det är framförallt just de medborgare som annars i andra länder är okunniga, ointresserade, inaktiva, det är de som får mera ut av ett informationsrikt samhälle än det där, de som bor i länder där man har ett sämre system. Okej, det där, och så kan man säga att de här undersökningarna de har gjorts faktiskt i flera europeiska länder, de har gjorts också i de nordiska länderna, USA har varit med i jämförelsen, England har varit med i jämförelsen, de nordiska länderna står sig absolut det där bäst i de här jämförelserna. Och varför gör de det? Jo, därför att de är traditionellt informationsrika. Så att vi talar om ett allvarligt demokratiproblem. Och här tänker jag sluta. Hur många minuter var det? Det var under 3. Tack. Ja. Tack så mycket så här långt. Det fanns massor med saker som spontant jag skulle vilja ta fast i, men vi återkommer till det. Vi går nu till KSF Medias digitala direktör Sami Kallinen. Är det så att jag är den enda som inte är hipster och kommer med en PowerPoint? No, jag har inte en. Ja. Nej, men jag har en PowerPoint. Det kommer att ta längre än 3 minuter, men jag tror att det är intressant. Det är mycket sånt som du också talar om här, men jag skulle gärna visa dem om det är okej. Okay. Åtminstone hade jag förberett att jag visar. Ja. Så du presenterar siffror? Yes, ja. Yes.
Okej, så eftersom den här tre minuter nu är svårt att se det här nu här. Målet, så försöker jag springa igenom det här snabbare. Siffror. 2014 var det året då digiläsningen gick förbi pappersläsningen på HBL om man kollar på veckoräckvidd. Här ser ni samma sak i kurvor, det här är en KMT-undersökning och det här talar om att den här medieanvändningen håller på att förändras snabbt. Det där kan vi hoppa över. Två femtedelar är den upplagen nedgången som de här tre medier har, eller tidningar har sett sedan 2002. Helsingin Sanomat, HBL och Vasabladet. Här ser man finlandssvenska, sen kan ni ju säga stopp om det går allt för snabbt, men det där, här ser man finlandssvenska, ja just det, jag kan visa här, tidningars upplageutveckling sedan 2002, som 100 som index, och det som man ser här uppe är AU som några år klarar sig väldigt bra, men som har kommit ikapp oss andra i den här utvecklingen som man ser här. Det som är förstås intressant är att här är landsmedeltalet, så att som generellt så har vi klarat oss relativt bra jämfört med andra finländska dagstidningar. Det här KSF Medias samtliga titlar, förutom Hangötidningen som vi bara har från några senaste år. Och det här visar ju samma trend och samma utveckling. Här har vi byggt en modell där vi räknar en prognos för hur det kommer att utveckla. Den här prognossäkerheten är inte superstark. Alltså det här betyder att det här ljusgråa, det här är liksom med 95% säkerhet så kommer resultatet att falla någonstans här. Men det här är den där liksom så kallade punktprognosen. Och jag skulle säga att den här är till och med lite optimistisk. För att den största andelen till att det här går ner är demografin. Det vill säga att vi får äldre och äldre användare. Om den här prognosen gäller så kommer vi att ha halverat vår upplaga på 4 år. Vi talar om demografi. Över hälften av våra användare, prenumeranter, har passerat sin årskurs förväntade livslängd. Men det här kommer inte att se jätteannorlunda ut om man gör den här samma övningen för till exempel public service. Förstås det finns extrem och sånt, men det kommer att se ganska lika ut dessvärre. Prenumerationer är ju en av de två benen som dagstidningar står på, alltså intäkterna från prenumeranter. Det andra är annonsintäkter. Om man tittar på trenden där, så sen 2012 så har vi förlorat en fjärdedel av de annonsintäkterna som vi hade tidigare. Här är en likadan prognos. Här ser man på månadsnivå, jag går inte in på i detaljsummor eller vilken tidning eller vilka tidningar det här är, men det här ger en typisk bild av hur trenden är för papperstidningar just nu. Och det som jag aldrig har sett igen, eller aldrig, men som man sällan ser i en tidsserie, att den här prognosen är så här otroligt tajt, det vill säga hög sannolikhet att den faller så här. Och det betyder inte att det kommer att hända, det betyder att utvecklingen har varit extremt konsekvent hittills. Om man då tittar på det där så är det samma sak, 4 år så har vi halverat våra annonsintäkter, om 8 år så har vi utplånat våra annonsintäkter, och det här är en branschutveckling. Om man tittar på annonsmarknaden som helhet så har vi förlorat 1 miljard euro från 2007 till 2014. Och det är en fjärdedel av hela marknaden. Så att orsaken till att annonsförsäljningen går ner är inte bara det att det är färre folk som prenumererar, utan det är en branschutveckling överlag. Här ser man hur annonseringen går ner och det här är ju positivt. Digi-annonseringen går upp. Webbmedia går upp. Och de facto så var det bara för några veckor sedan som IAB gick ut med att 2016, första kvartalet, så gick digi-annonseringen första gången förbi pappersannonseringen. Så det är hoppingivande, men dessvärre det är inte den trösten man skulle tro. Redan nu så går hälften av de här pengarna direkt i USA till Google och Facebook.
I USA har de ännu högre siffror. Det här är bara för 2 dagar sedan Guardian hade en artikel om, så det här är ingalunda ett finlandssvenskt ankdammsproblem. Det här är ett problem som vi alla har. Likaväl New York Times, Guardian och andra kommersiella medier. Men sen om man tänker på kakan, annonskakan, digitala annonskakan, så det som gör det ytterligare svåra för minoritets- och små aktörer som oss är att den fördelas inte jämnt alls i samma förhållande som pappas annonskakan har delats någon gång. Här har vi liksom en logaritmisk skala, det vill säga de stora är extremt stora och de små är extremt små. Och här ser ni hur de här två, ja, om man tittar här, de här är alltså våra kvällstidningars webbnärvaro i trafik. Nu är inte det här annonsförsäljningssiffror med trafik, och det är det som man ändå säljer när man säljer klassisk displayannonsering. De stora mediebolagen här, det är Yle, Helsingin Sanomat och MTV3, blir efter med hästlängder när det kommer till digital användning. Och för att göra det här lite tydligare, om vi har annonskakan här, 100% av digitala, ta bort Facebook och Google så har du så där mycket kvar. Ta bort allt annat än tidningarnas webb så har du så där mycket kvar. Ta bort kvällstidningarna som är 55% av dagstidningarnas annonskaka. Och så tar du bort resten för att ha kvar HBL och Vasabladet. Det vill säga du tar bort 99,6% av resten. Vilket betyder att det blir 1 promille kvar av den här annonskakan. Nu måste jag säga att det här är inte annonssiffror utan det här är trafiksiffror. Men storleksordningen är rätt. Det blir inte så mycket kvar. Hur många minuter har jag tagit? Jag tog inte tid faktiskt för jag blev så... Jag satt och stirrade på dina bilder, men nu har du haft 3 minuter, har du nog haft. Får jag säga några slutsatser här som jag tycker från mitt perspektiv? Medierna är den digital. Dessvärre så har pappren marginaliserats. Volymbaserad annonsmodell kommer inte att funka för oss om vi inte innoverar det på ett radikalt sätt. Folk konsumerar digitalt men de betalar inte. Lösningen, om vi ska ha det här lösningen, så måste vi måste kunna erbjuda någonting som folk vill använda och behöver i deras vardag. Och då... Det här är ett jävligt, om man får använda sådana ord, svårt problem. Det är inte någon garanti att vi kommer att lösa det här. Jag har ganska nyligen börjat jobba där jag jobbar på KSF. Och jag jobbar där för att jag tror att vi kommer att lösa det här. Men för att vi ska ens ha en chans så måste vi alla, varenda en journalist, försäljare i organisationerna, cheferna, mediechefer, fondchefer, jobba mot samma mål istället för en hel del distraktion som jag tycker att man kan se ofta när man talar om de här sakerna. Vi borde alla springa i samma riktning. Och inte bara vi som jobbar inom media utan också användarna om vi vill ha en media. Både pappersälskare och digi-entusiaster. Jag hade räknat med 15 minuter, men jag tror att det kommer ändå ganska bra. Vi får spara någonting till diskussionen här efter också. Så att det där, och så där taktiskt så lämnar du kvar dina slutsatser på tavlan. Så där. Det är en slutsats. Ja, det var snyggt. Du trodde att ingen skulle märka. Så. Du är för skarp på det här. Det är nu så, det är klart att med statistik och kurvor så kan man ännu förstås... väldigt så där illustrerade så där dramatiskt så som utvecklingen går, men att därför har vi ju också bjudit hit det här exemplet på någonting där man har lyckats svänga. Och det vill säga alltså HSS medias situation har också varit ganska bedrövlig, men det ser ut som det ska hålla på att vända och det där eller egentligen redan har vänt. Niklas Nyberg, chefredaktör Vasabladet. Vad har ni gjort rätt? På 3 minuter. Försök. Det blir så här att Tom höll och sen går det lite över och så till slut så. Jag tror det där jag drar några saker och sen tror jag det kanske kommer också att komma fram sen i diskussionerna här efter som ni får kanske en bild av lite vad. Får jag fråga bara, hör ni bakom? Hör ni hela vägen? Ja, bra.
Egentligen handlar det ganska mycket om att hela tågresan hit och fundera på det här. Egentligen handlar det om ganska simpla saker när allt kommer till kritan. Vi hade där en efter 2014 som var väldigt tungt år för oss. Vi hade då också samarbetsförhandlingar. En stor del, eller hyfsat många medarbetare tvingades gå i samband med dem. Men när vi kom åt att börja liksom jobba framåt tillsammans igen så valde vi fokus på några områden. Ett fokus som är förstås viktigt från mitt perspektiv är att istället för att hela tiden prata om digitalt först och att vi ska ha en massa system och sånt så ville jag testa, eller vi ville testa den här att hur, om vi bara pratar om att fokusera på innehåll, att göra bra innehåll, så kommer den här digitaliseringen också med lite på köpet. För att alla som jobbar i ett mediehus 2016 vet innerst inne att digitalisering är ett måste. Så vi har jobbat jättehårt på innehållet. Vi är också övertygade om att hur mycket du än har snärtiga digitala lösningar, så om du har ett bra innehåll så vill ingen ändå ha det. Så vårt innehåll har varit i fokus sedan hösten 2015 och det ger resultat. Vad vi kan se både i respons och i siffror. Vi har en hyfsat lyckats bromsa upplagetappet hyfsat bra här under våren 2015. Mest ökar vi med digitala paket, men även printtappet är mindre nu än vad det var för till exempel i början av året. I proportion om man ser till januari mot januari och maj mot maj så minskar tappet. Vi har tappat från januari till maj i år så har vi tappat under 1%. Och vi har faktiskt nått en månad här då vi har ökat från en månad till nästa i antalet prenumeranter. Och det är första gången på jag vet inte hur många år som vi gör det. Det är totalt, alltså både digitala papper. Den digitala prenumerationspaketen är de som ökar mest. Och det är tack vare dem nog som vi har gjort ett plus så att säga. Från april till maj, med att ha fler prenumeranter i maj än vad vi hade i april. Men hur som helst, det är en sak. Andra saker är att vi har också fokuserat på att det vi gör så gör vi ordentligt och planerat. Det finns ingenting som förr var ganska vanligt i mediebranschen överlag, men kanske även i Finlands svenska mediebranschen. Att man bara gör saker och ting utan att tänka på att får vi ut någonting i det i slutändan, alltså även ekonomiskt. Eller är det bara en kostnad i slutändan? Så vi har en väldigt stark fokus på att det ska komma in någonting av det som vi gör. Och är det stora satsningar så måste det med all säkerhet komma in någonting. Mindre satsningar så kan vi testa oss fram och bär det så utvecklar vi det. Och på det sättet så jobbar vi hela tiden mot att ha en bra kvalitet på det som vi har. Och vi har också en bättre, ska vi säga, dialog och närvaro i vår region och i vårt närsamhälle. Vi är, vad det verkar, blir på nytt allt viktigare i vårt samhälle än vad vi var tidigare. Responsen ökar från våra kunder, den positiva. Så som ni hör så, det här är någonting som fungerar för HSS, media för Vasabladet, ÖT och Sydin. Det är inte sagt att det fungerar för alla i svensk Finland. Ni hör också att det är ganska, som jag sa inledningsvis, basic saker. Tom frågade här när vi snackade lite innan om vi har knäckt koden. Så det där är inte säkert den långvariga koden, men för tillfället en kod som fungerar för HSS Media i alla fall. Vi visar, allt tyder på att 2015 inte var ett tillfälligt bra år, utan att det också hänga kvar över 2016, vilket ger oss möjligheter att hela tiden utveckla oss mot det digitala. Vi behöver printen länge ännu, eller flera år ännu. Vi vill få ut så mycket av den som möjligt. Vi vet att österbottningarna också, jättemånga vill ha den. Och därför har vi också valt att inte själva, så att säga, vattna ur den, utan sen när den inte är lönsam längre att ge ut, så då får man börja fundera på andra saker. Och under tiden så utvecklar vi oss digitalt hela tiden och blir bättre på den fronten. Vilket vi blir dag för dag, vecka för vecka.
Så att där i korthet är faktiskt vår nyckel. Det låter egentligen ganska banalt, men där är det. Tack. Det finns säkert massor med frågor om det där också, om en stund. Men först, Marita Björkesten, det är nu ofta, har jag åtminstone erfarit som YLE-medarbetare, att alltid när det går dåligt för annan media så skyller man väldigt snabbt på YLE, att det är YLEs fel, att YLE skulle inte få ha det ena och de skulle inte få ha det andra. Och det var ett sabla liv då när vi började ha av de här våra nyheter, till exempel i köpcenter och sånt här. Och det där, hur ser du YLEs roll i en sån här situation då det börjar gå riktigt dåligt för kommersiell media? Det där, jag reagerar på den här rubriken som jag fick, som jag måste lunta. Vilken är svenska YLEs roll då de finlandssvenska mediehusen blöder, som om inte svenska YLE skulle vara ett mediehus, som inte YLE och svenska YLE skulle blöda? Vi har 25% färre anställda än för 15 år sedan. Det där, och som om inte TV och radio skulle vara inne i precis samma enorma omvälvning som tidningsvärlden. För det hävdar jag att den är, och det såg vi ju på samma siffror också, att så är det. Men samtidigt tyckte jag att kanske det är bra att den här rubriken är kvar, för att den visar också att YLE ändå har en annan roll. Jag räknar antalet paneler som jag har suttit i, där vi har talat om samarbete mediehusen emellan, de var ganska många. Men jag tror att jag har suttit en gång i en debatt om YLEs roll för kulturen på svenska i Finland, som är minst lika viktig som den här, som liksom avspeglar sig i tidningsvärlden. De enorma resurser vi sätter på betala författare som skriver manus, betalar musik, vi skapar kultur på olika sätt. Och den här skulle jag bara vilja att den rollen ska finnas med i alla de här diskussionerna. Och det där, och jag är lite förvånad över att svensk Finland tar så lätt på det på något vis, medan finska Finland talar väldigt mycket mer om YLEs kulturbärande roll. Det är ganska spännande. Om man hade frågat, men om vi tittar på tidningarna, vad kan svenska YLEs roll vara? Eller YLEs roll? Och du säger att en är en sån här bridge over troubled water, fast vi också blöder till en del, men liksom public service ska garantera en viss stabilitet. När det går väldigt bra, när det gick väldigt bra, så var det inte meningen att public service skulle växa, utan ha den där samma nivån som tidigare. När det går lite sämre, så behöver inte public service också gå sämre, utan den kan finnas där för att brygga över konjunkturklyftorna, men kanske också att vi kunde vara ännu bättre på att driva den här förnyelsen, att testa olika saker som andra inte har möjlighet att testa, och sen dela med oss av både teknologin och kunskapen om vad det är vi har lärt oss. Sen när det gäller det här med att YLE borde göra mindre det ena och det andra, så där har jag nog fullständigt tappat tron på att det skulle hjälpa någon. Jag tror inte att det gagnar i synnerhet inte svensk Finland på något vis om svenska YLE skulle bli sämre, utan det är nog bara genom att på något vis slå ihop våra huvuden. Det gäller svensk Finland och det gäller alla de nordiska medierna. Jag hörde senast förra veckan VGs vd säga att nu får det vara slut med den här antagonismen mellan kommersiella medier och public service, att nu får vi börja jobba tillsammans, och det gäller nog i högsta grad också svensk Finland. Tack Marit. No, då tänkte jag börja med det här med samarbete som kanske, eftersom du nu också tog upp det här, så det där, alldeles nyligen så var det en av våra digitala experter, skulle jag säga, Mårten Seiplax gick ut och tyckte också att det där på YLE, som sa att lösningen är nog bara det att jobba ihop och inte tävla med varandra så mycket, utan jobba tillsammans. Och det där, reaktioner här först på det, att är det som enda lösningen? Tävlar vi fortfarande för mycket, eller vad är det frågan? Ja, no, de har fingrar upp, no, för att få börja. Först så, vem tävlar vi med? Tävling ska det finnas. Mm. Men vad är finlandssvenskarna idag? Är finlandssvenskarna enspråkiga eller är de tvåspråkiga? De är varken enspråkiga eller tvåspråkiga, de är trespråkiga. Det betyder att vi tävlar på tre marknader. En finlandssvensk marknad, och det är en viktig marknad för oss, för det upprätthåller en språklig identitet och en möjlighet att använda modersmålet och en möjlighet att upprätthålla en kultur. Och där har de finlandssvenska medierna en roll. Och så tävlar vi gentemot en finsk marknad,
som tar allt mera av utrymme i södra Finland, icke i Österbotten. I Österbotten tävlar den finlandssvenska marknaden mot en rikssvensk marknad. Det är en sund tävling och den gagnar det svenska. Men, det där, men sen tävlar vi bland unga, så tävlar vi faktiskt mot en internationell marknad, en global marknad. Och då är frågan den att på vilket sätt ska vi inom detta samhälle se till att vi har de resurser som kan göra att vi med det svenska innehåll vi producerar kan göra en god insats för att bibehålla ett landskap, ett medielandskap där människor kan fungera på sitt modersmål. Det är, tycker jag, den stora kulturutmaningen. Och där tror jag att vi i många sammanhang har helt felbedömt vem vi tävlar mot, vilken som konkurrensbilden är. Och här finns också exempel utomlands ifrån, från Wales, från Katalonien, stora kulturer med mycket resurser som redan har lyckats åstadkomma i sina omgivningar att minoritetsspråken behandlas annorlunda när det gäller regelsystem och annat. Public service i Wales får jobba på ett annat sätt. Public service i Katalonien får jobba på ett annat sätt än på majoritetsspråket, därför att man vill skydda en de facto minoritet. Vi är ju ett officiellt språk, men en de facto minoritet. Vi borde få till stånd det här. Bums! Hur skulle det, alltså vad, har du någonting konkret? Vad skulle det gå alltså, ut på? Det här är inte någonting, jag har avstått från att komma med liksom någon form av jättestarka opinioner här. För det här är faktiskt någonting som Marit och Sami och Jens och Niklas här. Det är sådana aktörer som måste komma överens om det. Det är de stora pojkarna och flickorna som måste komma överens om det. Jag är en enkel professor, jag kan bara säga att sätt igång, tamme fan! No, fick ni några idéer på det här nu, någonting mer konkret, vad det skulle gå ut på? Så som jag ser på det som är utmaningen tycker jag med Svensk Finland är ju att Svensk Finland inte är en enhetlig organism, eller vad ska vi kalla det. Det finns olika områden, för som vi märker i Österbotten, det som är viktigt, det som gör att folk fortfarande vill ta oss till sig är ju att vi kan ge sånt som inte hittar någon annanstans. Så vår lokalbevakning, ju mer lokala och regionala, ju närmare samhället vi kommer, att vi har en österbottnisk vinkling på det vi gör, även om vi skriver om rikssaker och sånt. Det är ju det som folk inte hittar på andra ställen. I viss mån då förstås på Yle, om vi snackar liksom innehållsmässigt. Så det gör ju liksom det här innehållssamarbetet i Svensk Finland, tycker jag, väldigt utmanande. Jag skulle säga att man åtminstone man har försökt flera år men inte riktigt hittat nyckeln till det här. Vi har en SPT, Svensk Presstjänst, där vi tidningshusen samarbetar. Funkar bra. FNB är ju en sån här som också på det sättet jobbar åt oss alla, och där funkar det bättre och sämre. Det blir alltid ibland lite kräna om vems vinkling som är viktigare, så att säga. Men jag skulle säga att för att kunna kanske lösgöra resurser till att jobba med skrivande journalistik, grävande journalistik, så handlade det kanske i första hand om att man skulle borde ha hittat tidigare, men om inte det är för sent, handlar mer om tekniskt samarbete, plattformar, system, produktionsmässiga samarbeten, alltså sidombrytning, annonsproduktion, allt sånt som vi alla nu sitter på olika håll i Svensk Finland och jobbar på. Egentligen om man slår ihop dem så är vi ju så att säga för många som sitter och gör det då, för vi skulle kunna slå ihop våra huvuden på den biten. Och där skulle man inte behöva ta de här regionala skillnaderna och börja kina om vem och vilka innehåll som är viktigast, utan då hittar man ett bra system där bland plattformar och sånt, tror jag, mycket enklare. Så det tycker jag skulle vara ett steg här. Reagerar du, Sami, spontant på det här? Är nu inte första gången som det här förs fram, men varför är det så svårt att få till det? Ja, det är första gången som jag får vara och prata i en panel om det. Det där, helt från det som du börjar, alltså att Österbotten är annan finlandssvenskhet än södra, men det tror jag inte vi ska låta hindra oss, för det finns inga liksom generaliseringar som inte skulle sen splittas till mindre helheter. Jag är allt möjligt annat än finlandssvensk, och när vi jämför med varandra så är vi massor av andra saker. Jag tycker vi borde se finlandssvenskan i den här situationen som är extremt tuff, så borde vi se det som en kraft om vi liksom lyckas se det som en gemensam, någonting gemensamt som vi kan ta vidare.
Men jag håller helt med dig om att kanske innehåll, nu är det kanske inte innehållsbiten den som jag sitter och funderar mest på i mitt jobb just för tillfället. Men det är kanske det som är knepigast på sätt och vis. Vi blir allt mer lokala. Vi har också gått ut med att vi kommer att satsa mer på lokalt. Och då blir det liksom svårare att börja liksom byta innehåll. Och samtidigt också Yles position att hur samarbetar vi där med innehåll om det är så att våra användare och läsare betalar hos oss, ska vi sen liksom, sen betalar de också hos er. Det blir lite komplicerade mönster där. Men håller helt med om att vi borde titta mycket mer på de där andra sakerna som Niklas nämnde, plattformar och jag vet att sådana diskussioner förs också. Senast idag morse så hörde jag min kollega diskutera någonting som de kom överens med din kollega om den typen av samarbeten. Men om man pratar om plattformssamarbete så tycker jag att då behöver man inte mer att tänka finlandssvenskt. Det blir väldigt litet. Vi är extremt små. Som du säger så den där riktiga konkurrensen är massiv. Och då är det liksom också Finland är ganska litet, men jag tycker att vi borde då börja titta liksom, och det är inte bara svenska Yle, utan då kunde Yle faktiskt vara en dragare i ett sånt projekt på riktigt. Marit? Jag kan trösta om med att det är ju inte så att ingenting har hänt, utan vi har ju nog suttit en hel del och pratat också innehållsligt samarbete. Men som det kom fram här så det är inte helt lätt att hitta de där modellerna. Men jag har fört fram att Yle är helt berett att diskutera ett byte av material eller en arbetsfördelning om materialet eller det att vi öppnar materialet så att man kan använda det. Alla de här alternativen finns och vi är beredda att gå vidare ifall det finns en ärlig vilja att göra det. Det är kul att höra. Det påminner i mina öron lite om det här Habermas-konceptet speech action. Jaha. Du menar att ni pratar bara en massa men det händer ingenting? Den känslan får man. Men det betyder ju att saker och ting kan hända bakom kulisserna och kanske det dyker upp på riktigt sen så småningom på ett sätt som stärker det här fältet. Mm. Ja, bland annat ska Vasablad och Yle Österbotten gå på picknick tillsammans. För det är inte så. Så där är action också. det är en början, ja. Kanske. Men det där... När man nu talar om samarbete och svensk-finland, så det här är ju inte enda branschen nu som det tycks vara. Ibland ganska svårt att vi tänker på universitetsvärlden och utbildningar och allt sånt här som det år ut och år in så tjafsas det om samma problem, att var ska lärare utbildas och bla bla bla. Och det händer liksom egentligen ingenting annat än att man bråkar. Att är det en risk att det här är samma grej, att vi nu sitter här och mal den här samma saken ännu om 5 år och det går bara sämre och sämre och han nickar. Ja. Jag bara fäster mig vid det. Ja, alltså jag håller med om att samarbeta är en svår konst. Mm. Vi har säkert alla som har jobbat i sådana sammanhang varit med om samarbeten som inte leder till någonting för att man kan inte komma överens om saker. Eller det blir, låt oss tänka, någon sorts tekesprojekt. Som man har en massa olika parter med som blir väldigt tungrodda och den där, ibland får man bra resultat, ibland får man inte bra resultat. Det är en konst. Samtidigt så har vi en finländare som har startat ett enormt samarbete där tusentals människor jobbar dagligen utan någon sorts liksom, egentlig koordination. Det är en klyscha. Jag tar Linux-kort det här nu, men det funkar jättebra. Har vi liksom utforskat alla de möjligheter och de metodologierna som vi har för samarbete i dagens läge? Jag tror inte. Jag tror att vi skulle kunna lära oss det. En sak som vi dock har lärt oss är ju att ännu för några år sedan, 5, 6, någonting ditåt, så var vi också jättebra på inom svensk Finland. Nog att samarbeta och vi satsade och vi träffades och det var storskaliga satsningar och alla tidningshus kom in med ganska stora summor pengar i olika satsningar som där det inte fanns på det sättet liksom garantier eller en utstuderad genomarbetad affärsplan att kommer det här att också komma tillbaka till oss. Att vi har ju blivit jättebra för att lyfta fram något positivt fast det inte har blivit i samarbeten att också stoppa vissa samarbeten inom svensk Finland och inte bara rusa med huvud in i det för att vi förväntas samarbeta. Mm. Att vi har också faktiskt
inte kasta pengar i sjön genom att kanske sitta och vara mer försiktiga. Ja. Det finns ett problem som jag ser här, och det är väl det som kom fram här i Samis statistik. Du visar ju alldeles tydligt att både Yles och KSF Medias och faktiskt också Vasabladets till stora delar publikanvändare, kunder om ni vill använda ett ord som jag vet att ni inte vill använda, det där, att de är väldigt ålderstigna. Och samtidigt så vet vi att unga människor är mera och mera i medierna hela tiden. De, alltså, de har inte lämnat medierna, men de har lämnat de medier som vi styr. Och det, där, och det här etablerar ju ett helt annorlunda problem. Var ska vi samarbeta? På vilket sätt ska vi samarbeta? Vad betyder det att ni nu går ner i KSF med era regiontidningar eller lokaltidningar till två dagars utgivning i veckan? Tror ni faktiskt att ni har konceptet med vilken ni tar den unga publiken istället? Vad är tanken bakom det här? Sådana här jättesatsningar på det här frontavsnittet skulle behövas just nu. Jag tror inte att tanken med två dagars utgivning är att nå den unga publiken. Det är nog helt andra orsaker som ligger bakom de planerna. Men hur funkar logiken där? Det är lite oklart för mig. Logiken handlar om att vi har en ekonomisk situation där vi måste spara, och det här hör till en del av de planer som vi diskuterar och förhandlar just nu för att kunna få ekonomin i skick, för att kunna komma till den här situationen som Niklas just beskrev där man kan satsa. Här kommer en fråga från publiken faktiskt, och jag tänkte, jag glömde säga i början. Ja. Hej, ja. Nina Winkvist, jag skulle vilja fråga bara att hur fungerar det liksom när du säger Vasabladet har gått in för att inte aktivt liksom nedmontera papperstidningen utan låta den leva så länge den lever och försöka stödja den och på det sättet hålla kvar så många av läsarna man kan. Och hur fungerar det? Hur har ni lyckats med det? Hur har ni råd med det? Är det på grund av att er digitala satsning har lyckats? Du pratade lite om siffrorna nu i april och maj. Och varför lyckas det inte för HBL i så fall? Våra digitala siffror för 2015 fördubblades, men det var inte så svårt för de var så små tidigare. Men i alla fall att 2015 så hade vi en tillväxt på de digitala intäkterna. Det som också faktiskt gör att printen bär sig för tillfället är att våra printannonsintäkter går bra. Håller en hög nivå. Det säljs jättebra till printen i Österbotten för tillfället. Och därför tycker vi att det vore ju jättedumt att inte ta emot de pengarna så länge vi kan få dem. Vi vet också att det inte kommer att hålla tiden ut. Vi vet också att det kommer att komma en dag då printen, antingen på grund av att upplagan blir för liten, så påverkar det annonsörernas vilja att sätta in pengar dit. Men det ger oss som sagt den här möjligheten att få vår digitala tillväxt och få vår digitala utveckling i skick ordentligt. Och det är vi förstås väldigt tacksamma för. Och det här är liksom någonting, tror jag också, som säkerligen är annorlunda i Österbotten än vad det till exempel är för HBL här. Kan du svara på det där? Att varför drar inte annonserna liksom på samma sätt? Jag har inte detaljkoll på deras annonssiffror, men jag skulle säga att de annonssiffror som vi har följer liksom branschtrenden. Att de skiljer sig inte avsevärt från branschtrenden. Man kan komma in med ett tillägg här, och det är det att KSF Medias tidningar utom Västra Nyland och det där Vasabladet och Österbottens tidning och Sydösterbotten, de fungerar i helt olika medielandskap. I Sydösterbotten har man betydande områden med första tidningssituation. I södra Finland har man egentligen väldigt marginella områden med första tidningssituation. Och det här måste vi räkna in. Ja, det är sant att jag tror att traditionellt vår andel, annonsintäkternas andel av helhetsintäkterna är mindre än för många andra tidningar. 20% enheter mindre
för att vara exakt. För att, vilket beror på att vi är en framförallt då HBL då, som är den största delen, så har en mer liksom rikstäckning. Och då blir vi alltid en liten minoritetsmedia. Och det finns en, har jag lärt mig nu, under de senaste 6 månaderna som jag jobbar här, så det finns en täckningsgradsteori, vilket betyder att man måste ha minst 50% av en ort för att kunna liksom erbjuda ett extremt lockande annonseringsutbud. Ja. Vi tar en fråga till där. Ja, jag skulle egentligen bara vilja kommentera det här som Nicke sa i början om innehåll och om att det är det som ni har prioriterat. Jag tycker liksom att det borde föras en diskussion om bara innehåll, där man inte blandar in liksom annat, där man faktiskt tittar och funderar på vilka innehåll gör de olika tidningarna och vilken relevans har det innehållet för läsare. För att det tror jag skulle svara på Toms fråga om hur man når unga och vad man gör för innehåll. Vad ser ni att vilket av ert innehåll drar bäst? Vad är det för material ni gör? Jag tycker det här, man ska inte gå runt det här hela tiden bara för att det är känsligt eller svårt. Vi ska diskutera innehållet. Det var en bra poäng. Det talas hemskt mycket. Jag faktiskt fäste mig vid det här också tidigare, att det här att vi ska göra bra innehåll, så då kommer nog liksom folk med. Men vad som sen är bra innehåll, så det är ju liksom en helt annan fråga. Och frågar du 10 personer får du 10 olika svar. Vi har naturligtvis tittat och gjort läsarundersökningar och tittat vad är det som läsarna tycker att är ett bra innehåll. Och på det sättet lite det där använt det. I vår innehållsutveckling, vi vet att där vi kan vara bäst är ju på de lokala nyheterna. Vi kan vara bäst att lyfta fram lokala människor, lokala skeenden. Vi kan vara bäst på att beskriva det lokala näringslivet, företagarna och företagen i Österbotten och vår region. Och det är det vi håller på med. Och blir ännu bättre på det för varje dag som går. Och det där fokuserar på det som vi kan och är bäst på, och sen tar vi hjälp med det som vi behöver hjälp med. Om vi nu tittar på då HBL som är i kris, och du säger att Vasabladet, alltså det är lätt att säga då det lokala innehållet, så det är åtminstone ett sånt här starkt kort. Vad är motsvarande för HBL? Men om du gör en HBL med lokalt, starkt lokalt innehåll, alltså okej, och så tänker du att det är egentligen en rikstidning, men som väldigt många uppe i Österbotten inte bryr sig om hemskt mycket, om jag har uppfattat saken rätt. Det kan jag inte uttala mig. De flesta som jag har talat med säger, där är ju nog liksom de lokala tidningarna viktigare för dem. Ja. Alltså, innehållssidan för nog hela tiden diskussioner om att vad är det lokala i huvudstadsregionen och hur vi ska tackla det och vad vi satsar på. Men hos oss är det lokala är de andra produkterna i princip, framför allt. Mm. Så att det är där vi har sagt att vi ska gå ännu mer lokala just nu. Det gäller inte lika mycket HBL. Jag kommenterar det här kort, bara eftersom Svenska Yle både finns regionalt och i hela Svensk Finland. Nu märker vi också att den här regionen här är den allra svåraste. Oberoende av vilken plattform vi talar om, är det radions regionala sändningar eller är det webb? Det är en publik där språket inte har en lika stor betydelse som är mer splittrad och har ett större utbud att välja mellan också. Att nu är det liksom skilda världar som ni två lever i. Absolut, ja. Det får man inte glömma. Tom. Ser vi på riktigt vad det är som händer och hur allvarligt det är? Alltså, nu håller vi då på att förlora greppet via papperstidningsförlusterna här till en digital värld där vi tror att vi kan locka in unga, men vi har inget innehåll som på riktigt bevisligen skulle locka in de här unga. Sen ser vi framför oss en situation som kommer att komma inom några år med stor sannolikhet där FST-kanalen kommer att försvinna och den kommer att slås ihop med en finsk kanal. Det antar jag, det finns inga bekräftelser på det här, men det är min gissning. Och, det där, och då kommer vi att komma i en sån situation där vi tidigare hade fönstertider i 2 stora finska kanaler, kommer vi att ha fönstertider i den minsta finska TV-kanalen som kommer att locka en ännu äldre publik. Och vi har liksom inga riktiga svar på det här. Och, det där, och vi ser ju, och tidningshusen och Yle ser, och ni jobbar på det ska man säga. Ni ser att användningen går allt mera över in i hos er arenan, hos er på era digitala utbud. Men det finns liksom inte någonting som skulle profilera det finlandssvenska på ett sånt sätt som skulle göra en wow.
Och det där, och, eller det är nu fel att säga att det inte finns någonting, men det finns alldeles för lite. Jag tror att vi missar en chans när det gäller att hårdutnyttja mer än vad vi gör närheten till Sverige, som har världens bästa populärkultur, som brukar komma lite bättre än oss i mål när det gäller Mellon, och det där, och som har alltså fantastiska artister, alltså det används ju, men vi borde marknadsföra det i södra Finland precis som man marknadsför det i Sverige. Varför är Västra Nyland efter Österbotten på den här punkten, det begriper jag inte. Och det där, och alla såna här saker, det är jätteutmaningar, och det är en domänförlust som är på väg, och den är på väg på allvar, och den är inte liksom någonting som kommer, utan den är här nu. Marit. Jag vill opponera mig mot dem nu. Ja, det är bra. Dels så når vi ju de unga, extremt når de unga helt fantastiskt bra. Här finns sådana som gör det här innehållet, så det är inte riktigt sant att det inte finns medel att nå dem. Också Vasabladet har hittat vissa sätt med Seven Days och annat att göra det. Så att det är inte alls omöjligt. Och sen tror jag med domänförluster att om vi hackar upp oss vid kanaler och papperstidningar, så då ser vi dem helt säkert. Vi kommer inte att kunna göra en papperstidning för de unga hur vi än gör den. Vi kommer inte att kunna göra tv-kanaler för de unga hur vi än gör dem. Men om vi inte finns i arenavärlden, i den här digitala playervärlden och i den digitala världen, så då får vi de där domänförlusterna i framtiden. Jag håller med om Extrem. Extrem var en satsning som det där som var en game changer, och det har hållit någorlunda bra faktiskt. Det där, men när jag kollar på de människor som finns i min omgivning, och då är det inte bara sådana som vi kollar på därför att de är våra kompisar, utan vi kollar också systematiskt och med forskningsmetoder, så är väl ungefär Extrem idag det enda som ger någon som helst utslag på ungdomsbarometern. Och det där, och de andra sakerna som ger utslag på ungdomsbarometern är i södra Finland Ilta-Sanomat och Ilta-Lehti, och i Österbotten är det Aftonbladet och i någon utsträckning Expressen. Mm. Så är det. Ja, jag ville faktiskt komma till det, för att det här ser jag på nära håll alla dagar, eftersom jag också är mor till två unga vuxna män som det där nog faktiskt har, jag ser ju deras webbanvändning, och det är att istället för att vi sitter ibland och fryser åt de här kvällstidningarna, så borde vi också titta på att vad gör de rätt. Att det är nog någonting som, det är någonting de gör jäkligt rätt. Och det ena som jag har märkt själv är att den här webbsidans lättanvändlighet och det att du hittar genast det du ska ha. Och det kanske vi inte i Svensk Finland, jag vet, det här är min högst personliga iakttagelse, fortfarande inte, vi är inte lika snabba på det, och vi är inte lika, vi gör det ganska krångligt ibland att få det där innehållet. Du måste leta efter det. Det är inte så där att det är enkelt. Och ja, Marit. Jag vill ändå göra det här problemet lite större. Vi talar ju alltså inte om tonåringar, utan vi talar också om 30-45-åringar. Ja, precis. Och vi talar om barn. Och det är väldigt intressant att följa med hur det här är. För att när det gäller barn så har vi en chans. Föräldrar är häftigt noggranna med hur barn använder medier. Sen ger de upp när barnen är ungefär 11. Vänta på mikrofonen så hör streamen också. Nej, jag tänkte just på det här bara, att vad är det man ska liksom erbjuda de här unga finlandssvenskarna på det sättet att liksom i den här världen där varje skola, i synnerhet gymnasierna och så småningom högstadierna och föreningarna, klubbarna, alla de här traditionellt kanske finlandssvenska sammanhangen själva har sina egna nätsidor och själva producerar det direkt. Liksom. Att vad är det då som till exempel HBL skulle kunna liksom ens konkurrera med? Bra fråga. Vill du Sami svara? Han har betonat flera gånger att han egentligen inte jobbar med innehållet lika mycket som det digitala. Men jag har jobbat med innehåll och jag gillar innehåll, och det är därför jag är i den här branschen, så att jag svarar gärna. Så får jag stryk sen när jag får hem till jobbet, men det får vi ta. Det där är ju den här fragmenteringen som vi alla försöker. Det är ju det som du också var ute efter, vad är den där häftiga, vad är det? Det är jättesvårt. Jag tror att på HSS så har de gjort vissa lyckade satsningar där man försöker ta vara på det istället och skapa plattformar för dem där de kan finnas. Men jag tror att
det här kommer inte att lösa det. Att jag skulle vara egentligen lite intresserad av att höra på några exempel på den här wow-lösningen som du efterlyser. Finns det några andra, om inte i Svenskfinland? Var finns de och hur ser de ut som inte heter Facebook eller YouTube? Hur ser de ut när de är, eller Buzzfeed? No, för det första så skulle jag säga så här att det ser vi i massor av sammanhang. Och framförallt då i etnografiska undersökningar. Att det där, att unga människor, framförallt då de här som kommer in i den 14-åldern och där kring, de använder jättemycket kompismaterial. De rör sig i sina egna nätverk och det är precis det som Nina talar om. Mm. Att det där, att man gör i skolan och man gör det där och man skapar nätverk. Och det är ofta i Svenskfinland svenska. Vi har undersökt den här saken bland skotska geler i geliskttalande i Skottland. Där är det bara engelska som gäller. Vi har undersökt den här saken i Lappland bland samisktalande. Där är det också framförallt bara samiska som gäller. Också bland människor som sinsemellan talar de här minoritetsspråken. Därför att de har redan försvunnit ut ur den här marknaden. Vi är ännu i den här marknaden. Vi har en chans. Men då är frågan den att är det faktiskt Husis, är det faktiskt Yle, är det faktiskt Vasabladet som kan göra det här? Eller ska vi tänka på att det är helt andra som man borde liera sig med som kan göra det här? Vem talar du om? Skolorna, skolklasser, projekt som är sociala, som går in i deras egna miljöer, där vi jobbar med dem och låter dem jobba med oss. Jättefin idé som en gång fanns på KSF, jag har inte sett att den förverkligas, att ge unga den här plattformen som de är så fruktansvärt kåta på. De vill ju synas, de vill vara där. De vill liksom lysa. Och kan man engagera dem i sånt där, det kan bli hur bra som helst. Mycket mer av stafettkarneval, liksom de här evenemangen som existerar som inte bra skötta. Ja, här var det flera som bara ord här, men okej, okay, ja, det är bättre att vänta på micken. Micke var inne på. Alltså, det som ju här behövs är ju ett visionärt ledarskap som har framtids planer och idéer för vad vi vill göra som journalister. Det har efterlyst jag i Svenskfinland. Var är de ledarna nu som kommer att säga, det här ska vi göra. Jag har planer. Vi har flera exempel på både Extrem och Vasabladet där saker görs bra. Varför, vi behöver inte leta under någon soffa efter det. Det finns rakt framför våra ögon. Vi behöver bara skärpa oss och bli lite mer kaxiga och börja göra rätt saker. Det är inte liksom, jag tror inte heller att det här är någon sån här 50 000 kronors fråga. Jag tycker att det här handlar om ledarskap faktiskt också. Det behöver stiga upp människor som säger, har ett patos som de säger att vi gör bra innehåll, vi har en vision, vart ska vi ta oss? Vad är det för slags människor vi ska nå? Vad är det vi gör? Har vi rätt personer att göra det här jobbet? Var finns det ledarskapet? Ja. Får jag lägga till en liten... Här finns en massa jobb. Jag tycker det här var bra sagt. Ja. Och det där, och får jag lägga till det att jag har nu just precis fått statistiken på sysselsättningsgraden bland journaliststuderande vid Svenska sociala kommunalhögskolan som har gått ut högskolan från 2000 till 2014 under 14 år. Arbetslösheten är noll. Var är de här människorna? Jo, de är frilansare. Det minskar hela tiden bland de fastanställda. På 10 år kommer enligt tidningarnas förbund, de gamla tidningshusernas antal fastanställda människor att halveras. Men de här människorna får jobb på andra håll. De får jobb med annat. Hur kan vi göra deras insats kulturrelevant? Begåvade människor, duktiga människor, sätt fart på dem. Jag tycker att den här Andreas kommentar var jätteviktig. Men jag tycker att det har också skett en viss ändring. Jag vet inte om de som jobbar på Yle och sitter här kanske kan tycka att jag har fel. Men när vi några år talar bara om plattformar och var vi ska vara, så har det nu liksom nog ändrat. Vi talar väldigt mycket mer om journalistikens substans och innehåll och vad det är vi ska göra. Och att vi behöver göra mindre men bättre. Men jag skulle vilja återkomma, det som du frågar, du efterlyser alltså, nu är du utan mikrofon igen och Mattias satt just ner sig, han behöver vardagsmotion. Och det där, jag ville alltså, du helt tydligt utstrålar lite frustration om det här, du saknar alltså ett ledarskap. Gäller det din egen arbetsplats mest eller menar du sig i allmänhet? Jag har just bytt arbetsplats. Jag vet, ja.
Nej, men jag tycker att det saknas var lag. Alltså, det som jag vill ju säga, i den här liksom, situationen så behövs det visioner. Det behövs en så att säga karisma, kaxighet, trovärdighet. Det är de bästa människorna vi behöver för att kunna göra det här. Och det måste vi liksom tillsammans våga bara vaska fram och våga kräva av varandra. Vi måste höja på något sätt allihopa ribban för vad vi kan åstadkomma, lite som de var inne på med det här. Att vi måste kunna göra wow-saker, och jag är helt säker på att vi kan göra det. Jag är helt säker, jag känner tusentals liksom, bra människor i svensk Finland som är helt grymt kompetenta. Jag känner bara att ibland så verkar det bara vara så såsigt i hur man just sätter ihop. Jag menar, just det finns sjukt många människor som skulle kunna göra fantastiska grejer om vi skulle liksom, ta fram dem bättre. Men jag vet inte riktigt liksom vad det är som skavar och varför det inte händer. Det är någonting som liksom, jag undrar liksom att har det här också att göra med, ska jag säga, liksom maktfördelning, med vem som sitter på olika arbetsplatser, vem som gör vad. Det här är inte liksom mot någon, utan jag tänker att det här måste vi tillsammans, det är viktigt för oss att vi vågar kräva varandra kvalitet och liksom vision och framtidstro framförallt. Det vill jag ha. Jag vill ha någon som sporrar mig och som vågar tro att jag kan bättre. Det var ett brant tal. Tack för det. Alltså, jag har ju en liten tes där om det där. Det kanske handlar också om det att det är ett brytningsskede också just nu. Rent. Och det gör att det blir en rådens allmän vimsighet att vi vet inte riktigt. Inte vet vi riktigt alltid vad vi håller på med. Vi häller på Yle. Nu tittar jag på Marit. Men sådär att vi liksom letar oss fram, vi testar nog lite på det här, och antingen blir det bra eller så blir det inte alls bra. Och så kanske vi ger upp ibland lite för snabbt också, istället för att prova en gång till. Och det är lite så att man letar sig fram, finnen säger kokeilla kepillä jäätä, för vi vet inte riktigt. Så är det. Jag tror inte att någon vet i den här medievärlden. Jag tror inte att vi hittar många exempel på några medier någonstans som skulle säga att nu vet vi hur vi ska gå framåt, nu fixar vi det här. Jag skulle gärna vilja höra om den ena som vet. Men det där, jag tror att det här med att testa är det enda sättet att komma närmare. Sen är det en annan sak att slutar vi för tidigt, eller förstår vi att avsluta i tid, eller förstår vi att ta upp ett test på nytt efter några år. Att det här kan vi bli ännu bättre på, men jag tror faktiskt inte att det är något fel på att våga testa också galna saker och det där, och sen se att funkar det här eller inte. Ja. Vi är lite på det sättet i en sån situation att dels tyvärr, hur tråkigt den låter, så är ju förstås ekonomin styr en hel del, och om man inte har pengar så är det svårt liksom att satsa allt för hårt, och så måste man reagera och göra om för att få loss de här pengarna och kunna liksom få ut någonting positivt, en förändring som man vill ha. Det är liksom en ond cirkel som det är lätt att hamna i. Jag tror också att vi är i mediebranschen för tillfället, precis som sades här, att inte finns det någon som exakt vet. De vet inte allt. Han har mycket kunskap tack vare bra research som tyder på vissa saker, men om de skulle ha nyckeln till allt så skulle han säkert kanske inte heller sitta här. Skulle jag ha nyckeln till allt så skulle inte jag sitta här. Det finns ingen där ute som har nyckeln för tidningsbranschens framtid helt enkelt. Men det som är intressant och som gör vår situation annorlunda nu än för flera år sedan, i och med att du sa det här med att testa med käppen på isen, så förr gjorde det inte kanske så mycket om man brakade i och brakade igenom. Man kunde ta sig tillbaka. Men nu är det ganska svårt om du har gått ut och isen brister under dig, så är det inte så lätt att komma tillbaka längre. För att använda samma metafor, så att säga. Bara en kort replik. Jag vet att det där kommer att återkomma med. Att man, det där säger man ju att ingen vet. Mm. Men poängen är inte att ingen vet, det vet vi att ingen vet. Det vi vill ha är visioner, en plan, en dröm, en tanke. Vart vill vi fara? Och det är det vi borde prata om. Vad är det vi vill nå istället för att fundera liksom att så här, vi vet att vi inte vet. Det vet vi. Mm. Jag tycker det här skedet, så vi har ju en av de här mest högljudda kritikerna av nu KSF och Hufvudstadsbladet, så är en mycket könspack redaktör som försvann därifrån för en tid sedan. Och jag vet att Mattias har talat med honom i förhand. Går du att sätta på den där eller ska jag? Ja, alltså Staffan Brun har Mattias pratat med,
Och eftersom vi talar om innehåll, nu är alla grina redan färdigt, jag vet inte varför, men att det där, eftersom vi talar om innehåll så tycker jag att det är bara en liten bit av ert samtal här, eller den intervju du gjorde med honom. Visst? Jag vill inte besvara mig här först. Alltså, för att citera Tom Moring, alltså, jag är bara en enkel verksamhetsledare, ingen tv-journalist, så den här tekniken blev lite si som så, som och ljudet lite i osynk och så här, men ja, jag hoppas ni har överseende. Fel i förra 80-talet när Aftonbladet var i kris var att medarbetarna tyckte att de gjorde världens bästa socialreportage, och det tyckte deras kollegor och deras mammor också. Men läsarna ville läsa om kungen och Silvia och Abba och Björn Borg. Och det material fick de inte. Men när de insåg på Aftonbladet att de ska lyssna på vad allmänheten vill ha lite mera, så då vände det. Nu har vi samma problem inom det finlandssvenska. Vi har definitivt samma problem i Svenskfinland. Att vi skriver för våra kollegor och våra vänner och inte för den stora publiken där ute. Och när vi i val av ämnen så är det väldigt mycket som är oengagerande, ointressant, och det liksom finns inte ens en aktuell krok varför man gör den där grejen. Men det är nog bara så att agendan på vad som är intressant just nu sätts inte på någon av de svenska redaktionerna, inte på Yle och på Husis. Utan det som de stora finska medierna tycker att det är intressant, det är också intressant för våra läsare, våra tittare och lyssnare. Ja, det var bara en liten bit av det samtalet då. Men att som sagt, där kom text, hör ni säga. Ja. Men att det är liksom fråga om också det att journalister, alltså vi som gör innehåll, att på riktigt vara lite inne på det som du, Niklas, talade om här. Jag antecknar medan du sa. Du sa att ni har inlett en ännu mer så intensiv så närvaro, och viktigare liksom att faktiskt ta till sig respons. Du använder ord som dialog med de som läser er tid. Ja, vare sig det är digitalt eller på papper, så ändå det att man liksom finns där, och för att man inte bara matar ut att det här tycker vi att ni ska ha, utan man diskuterar. Nej, vi försöker alltså i den mån med bättre och mindre, eller bättre lycka och sämre lycka ibland, men vi försöker vara bättre just på det här att inte sitta så att säga i vårt torn och själva veta bäst vad som är intressant för de som ska sen ändå betala för våra produkter. Att vi har faktiskt betalande kunder, och då är det helt vettigt att lyssna på sina betalande kunder med jämna mellanrum och ge dem ett sånt innehåll som intresserar dem. Och det är ganska självklart att gör man ett innehåll som inte intresserar någon, så då går det inte bra. Så därför tror jag liksom de steg som vi nu har tagit sen hösten och som vi fortsätter att jobba på, det är ju en ständigt pågående process. Förstås, man är ju aldrig i mål, så tror jag liksom att fungerar för oss för tillfället väldigt bra. Vi blir hela tiden, upplever jag och vi när vi diskuterar med människor utanför vårt hus, hur på 6 månader responsen har vänt, så att säga. Berätta lite mer om det. Alltså det är ganska tydligt liksom när det handlar om in, vi får ju alltid den här samma responsen med att vi borde vara 7 dagars tidning, och det här, det kommer vi ju inte ifrån. Men när vi kommer in i innehållsdiskussioner från till exempel hur det var i början på hösten 2015 och hur det låter nu när vi pratar med människor, så är det som natt och dag. Folk är generellt mer nöjda med det vad de läser, oavsett om det är digitalt eller i pappret. Nina, vänta igen på att du hörs också för streamen. Sådär. Ja, sen slutar jag. Men jag blev intresserad av det där. Att hur vad lägger ni ut i papperstidningen och vad lägger ni ut på nätet? Hur mycket är det identiskt material eller är det alls? I princip är det liksom... Vi jobbar också mera mot att det där kunna så att säga producera mot det digitala först och sen också plocka därifrån mera mot webben och eventuellt utveckla i mån av tid och möjlighet. Ofta kan det vara helt rakt av samma grejer. Vi har ju en sån här hyfsat enkel sån här regelverk om vad som sen är öppet och inte öppet på vår sajt, vad som är plusmaterial. Och det är ju oftast det som vi sätter ner mycket tid på, så får plusstämpeln, och det som finns överallt annanstans, eller det som vi bara matar ut på från något pressmeddelande med en hyfsat liten, så att säga, egen hand på det, så är öppet på vår sajt. Så att vi har ungefär en 40-60 fördelning med 40 öppet, 60 stängt, eller tvärtom till och med ibland, beroende på vad som händer förstås i samhället. Men ganska
Vi jobbar ganska mycket med att inte så att säga sätta våra kanaler mot varann. Vi vill inte skapa en sån situation där liksom printen, om man pratar om printen så uppfattas det genast som att det är på den digitala utvecklingens bekostnad. Om vi pratar om digital utveckling så ska det inte vara på printens bekostnad, utan här är det ju förstås innehållet som styr. Och det upplever jag att ha också tagit oss så att säga mer till ett sånt ställe där vi diskuterar mindre om det där just print mot webb eller digitalt, att vi pratar om helheten. Det funkar för oss. Tog det lång tid att jobba fram till det, att det funkar så? Nå, inte egentligen, om man tänker att vi börjar egentligen på allvar jobba på det här sättet i höstas, ja. Så det är ju liksom 6 månader. Mm. Och då hade ju, kan ju hända att det var redan hyfsat bra i skick, jag menar i januari, alltså vi tar ju hela tiden steg framåt, så på 6 månader kan man komma ganska långt om man har liksom, vi bestämde 2 saker som vi skulle jobba på under 2016. Det var innehåll, och genom innehållet också bli bättre digitalt och fortsätta den digitala utvecklingen, och det var att jobba på att vi alla skulle må bra på redaktionen. Mm. Det är inte ett mål det heller faktiskt. Ja, men det är 2 saker. Ja. Det är inte mer än det. Och förstås under de här huvudrubrikerna finns det många andra små trådar och stigar som vi liksom med jämna mellanrum plockar fram. Men det är egentligen 2 huvudrubriker vi har haft för det här året. Där längst bak finns en fråga. Ja, Reidar Vasenius. Det där, jag måste säga att jag kan inte undvika att se med någon slags mönster faktiskt glädjande nog nu de senaste minuterna i diskussionen där. Det att man snackar mycket över gränserna, framförallt att de som gör innehållet och betjänar finlandssvenskar, att de snackar så mycket som möjligt med dem. Det är inte bara i Vasa, utan när man börjar fundera efter att vad är det som egentligen händer i Radio Extrem, så det är precis just det. Både i sändningen och utanför sändningen och via massa olika små meddelanden. Att det avståndet mellan det där lyssnarens eller läsarens hjärna och redaktörens hjärna är oerhört kort. Det är verklig kommunikation i ordets grundbetydelse. Kommunikare, kommunism, att dela. Det är liksom mer som samma människa som delar tankar. Och gör det som är privat till allmänt. Sen kommunism, det är liksom common, det är gemensamt, det är gemenskap. Och då behöver man inte ha några digitala grupper där man skapar nu igen någon slags liksom nytt Facebook eller chattgrupper eller bloggosfär. Utan det är bara fråga om att man faktiskt är lyhörd, tycker jag. Och nu känner jag ju inte till, det kanske är en fråga, jag känner inte till hur man jobbar i olika redaktioner och tidningshus, att finns det till och med 3 lager? När jag lyssnar på Staffi här så verkar det som att han ska vara frustrerad, att han upplever sig veta vad läsarna tänker men kanske inte får skriva om det. Att finns det liksom någon slags ledare, chefer som nu borde ha någon slags vision? Det tror jag inte egentligen personligen på. Eller det så att redaktörerna borde ledas mer, det tror jag inte heller på. Utan jag tror närmast det är fråga bara om att man ska fatta vad människorna vill ha. Och det är inte något annat än journalistens grunduppgift sen. Man ska ju veta vad människorna vill ha, vad de behöver, och så skriver man om det. Att jag tror det på det sättet är kommunikationsutmaning inom branschen. Att man ska göra den så platt som möjligt. Inte flera olika lager och visionärer, nya direktörer nu igen och professorer eller annat. Utan det är frågan om att man ska fatta vad människorna vill ha. Och där har ju inget ändrats någonsin och kommer inte att ändras. Jo, jag tror inte att någon efterlyser flera chefer i alla fall nu. Det tror jag inte. Staffi gör åtminstone. Men Marit ville säga något. Ja, det är ja. Så att yläjournalisterna satt och drog på munnen här för att vi har talat om engagemang så mycket att det kommer ut genom öronen. Men nu är det handlar om i Vasabladets fall, det handlar om i Extrems fall, det handlar om Poppes tipsa spotlight där vi har fått 100-tals tips om undersökande journalistik som vi har gått vidare på. Ja, det är ett gott exempel. Att inte bara liksom för korta avstånd mellan chef och journalist utan mellan journalist och användare. Och det är nog där någonstans den där hemligheten sitter. Tom. Sen finns det en risk i det staffiska resonemanget. Jag menar, han skriver ju Burt Kobbat för Ralf Friberg. Och det där, och det är, må han vara välunnad att göra. Det där, men vi kan inte bara heller säga att det här är frågan om populism och att komma närmare publiken och publikens klickmonster och annat sånt här. Att komma närmare publiken betyder också att ha en
känsla för vad som händer i samhället och ta det seriöst och betjäna samhället med sådana saker som samhället behöver. Allt annat är kortsiktigt och vi har ju naturligtvis en ganska bra struktur på den punkten på i svensk Finland. Vi har bara en dålig användningsstruktur på det. Vi har en bra produktionsstruktur, vi har en dålig användningsstruktur. Och det där, och våra resurser för att göra det här jobbet har redan reducerats betydligt. För några år sedan, nu tar jag siffrorna lite ur huvudet, om någon vill ha dem på allvar så kan jag kolla dem, men storleksordningarna är de här. Vi låg närmare 100 miljoner euro i dagens pengar för att producera finlandssvensk journalistik för så där 7-8 år sedan. Någonting sånt. Nu har det där, nu har på den privata sidan håller det här på att halveras och bli till dominerande del fondfinansierat framförallt i södra Finland och så håller det på att krympa på Yle, vilket Marit redan sa. Och vi kommer, prognosen för 2018 är 60 miljoner. Alltså 40% bort i produktionsresurser. Och fortsätter det så här så har vi faktiskt inte jättemycket tid på oss mer att sköta det här seriösa uppdraget. Och jag skulle slå i varje fall ett slag för det. Ja, varsågod. Kort replik, bara engagemang handlar ju inte om att göra klickjournalistik eller dålig journalistik. Det handlar i högsta grad om att bygga ett bättre samhälle, om att göra journalistik som betyder någonting för människor. Ja. Jag tänkte ännu bara säga om ledarskap, att inte, jag håller helt med Reidar att inte det är ju liksom den stora ledaren som vi väntar på, utan det handlar ju om att ta ett grepp. Och, liksom, och jag tycker det här Micke sa också om att må bra på redaktionerna, det är någonting som verkligen alla redaktioner borde jobba med jättemycket mera i det tajta läge man har. Och det är också ett slags ledarskap, att prioritera det och att se till att det finns en gemensam vision som man, där man faktiskt vågar välja och vågar stå enade inför dessa jättestora utmaningar. Niklas. Här är det också en annan sak som vi har gjort och som jag har poängterat väldigt mycket att för, och det här är nu inte en replik mot dig utan bara komma att tänka på det när du sa det här just med det här att må bra och vad som kommer fram när man diskuterar, och det är ju ganska vanligt också att i de här första faserna när man går igenom liksom, om man har varit med i något externa företag som må bra undersökningar och sånt och vad resultaten säger, så det är ju oftast merparten i procent av svaren så blir ju oftast fokus på att mer eller mindre det mesta är ledningens fel. Och det är en ganska naturlig mänsklig liksom reaktion att man liksom tittar uppåt och då är det de som finns i en ledningsgrupp eller ledningen som är att skylla för att man själv kanske inte trivs på jobbet. Men vi har också kommit, tycker jag, ganska långt i den diskussionen att här handlar det ändå hyfsat mycket om allas ansvar. Att må bra ledningens, men också medarbetarnas och de andra liksom, att man tar hand om sig själv och tar hand om varann. Det här blir nog kanske ett sidospår, men jag kommer bara att tänka på när du sa det, men det här ansvarsbiten så försöker vi också jobba in på ett i det övriga arbetet, så att säga, att vi behöver alla människor som jobbar på HSS Media behöver ta ett ansvar för att det ska gå bra för oss. Det räcker inte om 60% gör det, det måste vara 100% som gör det. Allt från reportern till annonsproducenten och alla andra. Klockan tickar på, snart börjar det där TV-nytt där åtminstone Marit och Tom ska medverka. Men helt kort, ja. Helt kort, nej, jag ville bara kompa Niklas här att det som jag skulle komma till är att vi alla börjar fokusera på hur vi tillsammans kan lösa det här problemet. Och också, jag menar, Andrea hade väldigt många bra poäng här, men det är ju inte upp till en visionär ledare att lösa det här problemet, utan det måste komma där utifrån, då är det bara komma och lösa sig som Nicke säger. Sen skulle jag säga en annan sak här, nu har vi pratat väldigt mycket om innehållsjournalistik och vad som går bra. Det som är ett problem för KSF nu är ekonomin. Vi har jävligt bra journalistik. Vi har jävligt bra folk som gör bra webb just nu. Andrea har varit en av dem. Vi har extremt duktiga människor. Det är inte det som är problemet här nu.
Problemet är att hur bygger vi det här på ett sätt så att det blir hållbart i framtiden? Och vi söker det, vi behöver ingen liksom, visionär ledare nu som säger att det där är lösningen och dit börjar vi få. Utan det handlar om att vi som ett gemenskap jobbar fram de där lösningarna, testar, använder den kompetens som vi har och hittar de här nya vägarna och gör de här testerna och tar in nya människor. Vi måste bli bättre på det att upptäcka och ge rum åt dem. Men det är liksom, nu blev det lite sådär som att KSFs innehåll skulle vara problem. Det är inte det som är problemet nu, utan problemet är intjäningsmodellen. Rasmus, ja. Egentligen så var det där jag vinkade före du sa det där. Men det där, jag skulle ha en kommentar, sen, eller två kommentarer och kanske en fråga från det. Och det där, min första kommentar är när ni talar om lokalt och vad som är lokalt och inte lokalt, men de facto är ju allt lokalt. Alltså HBL är ju också nu, för det internationella landskapet, så jag läste The Guardian på nätet och så vidare, så HBL är lokaltidningen som jag läser. Men det var inte det som var min fråga, men det där, det här just med de här olika sakerna, diskussionen går från tema till tema, och jag tycker att det är tre huvudsaker som det handlar om här. Det ena är just den här frågan om journalistiken som debatterades, och det där, men sen det andra är hur man når publiken, och sen det tredje är den här ekonomin, och de här tre är helt separata frågor, visst hänger de ihop, men det här, men vad är det, vilka av de här är de här stora grundfrågorna? Det finns förstås problematik i det här, vad tycker du är den viktigaste frågan för er? Det får gå på en minut. Jag ser den svåraste och viktigaste frågan är att vi liksom skapar, det som jag hade i mina slides också, att vi skapar såna innehållslösningar som folk behöver. Som de behöver och som de använder. Och sen om vi dessutom får dem att betala för det, så fantastiskt. Det är det svåraste. Marit? För en del handlar det om att vi ska upplevas viktiga för samhället i första hand, för individen i andra hand. Och det måste bara göra ett sånt innehåll som är tillräckligt relevant. Ja. Nej, nu handlar det ju om för vår del alltså i huvudsak innehållet, sen kan det ju vara vad som helst på nyhetssajterna, det är bra nyhetsinnehåll, framtida tjänster som vi har, annan typ av innehåll eller sånt som tilltalar, som folk vill ha och är beredda att använda eller precis som Sami sa betala för. Det börjar ju där någonstans. Herrskapet och damskapet kommer en hel del goda tankar här. Jag skulle lägga till politiken. Vi måste få ett politiskt projekt av det här. Vi måste få samhället att inse, och det finlandssvenska samhället att inse, hur viktig den här mediebiten är. En gammal redaktör som jobbar på tidningen Papper är ju nu arbetslös. Varför inte ta Kalle Haglund till? Tack för den kommentaren. Jag tackar. Vi, nämligen TV-nytt börjar snart och det där, ni båda har åtminstone lovat medverka där. Och själv så säger jag att jag fick... Det här som talas om vision och ledarskap här, så jag begriper åtminstone direkt vad Andrea talar om. För att, jag håller helt med dig, inte någon stor ledare, men det är en gemensam vision. Ja, det är precis. Vårt mål. Exakt. Och för andra vill jag understryka att det finns jättebra typer på KSF Media. Fint. Men det är just det att man måste veta vart man är på väg, och det behövs ledarskap för det. Ja, ja. Hinner inte få tala med Mattias. Tack så mycket, och ni har ingen brådska härifrån, där är säkert ännu sallad och sånt här, men att det där.